fick alltså stroke i början av maj 2006. Och just nu var jag 75%. I slutet av förra året om sjukbidrag. Eftersom, ja, jag kommer ju aldrig tillbaks och kunna jobba 100%. Försäkringskassan har också skrivit gång på gång, du får inte jobba längre hos din tidigare arbetsgivare. Alltså i beslutet påstår de att att jag kan inte längre jobba hos min tidigare arbetsgivare. Alltså, för det första så är det så att vi pratar aldrig om Samhall eller ej. Men när vi bedömer arbetsförmåga så ska det göras mot hela arbetsmarknaden. Och då är det även den typen av anställningar. Det är klart att det är viktigt att kunna utnyttja en persons kompetens. Men i bedömningen av sjukersättning så måste man ju göra det på lika sätt för alla, oavsett yrke.